Jajamän, då har vi parkerat på Umeå gokartbana, Alvik ring tror jag till och med att det heter. Och idag står jag faktiskt för en utmaning. Minns ni paret Stina och Samuel Hübinette som flyttade till USA och jobbade som stuntförare? Stinas bror Robban, han har bjudit in mig för att tävla med de här två, inklusive han också. Och då kände jag att jag kan ju kanske ge dem en match. Det var ju ett bra tag sedan kan jag säga jag körde gokart, men jag gillar ju fart och fläkt så att det passar ju mig perfekt. Motståndet då? Ja, Samuel, jag vet inte hur många år han har varit i USA nu och kört bil. Han har ju hoppat och kört rallycross, han har ju kört drifting. Det räcker att han sätter sig en bil så efter bara några minuter så vet han exakt hur han ska hantera bilen. Nu är ju gokart inte riktigt samma grej, men sett på det hela så borde det här vara väl kanske lite lättare för han än vanligtvis. Stina, ja, hon är upplärd av Samuel så att learn by master kan man ju säga där. Och Robban, han har jag faktiskt inte så mycket koll på, men jag tror ju inte att han inte är vass om vi säger så. Vi får se helt enkelt, men jag satsar på att komma lite bättre än 4 i alla fall. Det här är ju en släktfejd och kompiskamp det här, så det är mycket prestige såklart. Och det är ju framförallt syrran jag riktar in mig på slå såklart. Det verkar ligga mycket prestige bakom de här mötena. Ja, det verkar det. Jag får ju komma tillbaka till min hembygd här och köra gokart mot släkt och vänner och Samuel bland annat, så det ska bli jättekul. Jag tror vi alla är väldigt competitive. Vi är nog alla ganska sugna på att vinna tror jag här bland skaran. Så vi får se. Och det kanske den där brorsan min och jag, det blir spännande att se. Ja, hur har syskonkampen varit där då mellan alla år? Ja, men de har väl drillat mig ganska bra, mina bröder måste jag väl säga. Så vi började ju tidigt att tävla i olika grejer, så ja, jag måste säga att det har väl hjälpt mig på vägen kanske. Jag tror Samuel ligger bra till för att bli 2 efter mig. Ska göra mitt bästa i alla fall. Ja, för han är det nog mycket prestige. För mig är det fortfarande inte så mycket prestige. Jag hoppas att Stina får vinna. Girl power. Men vi får se. Robban har säkert varit här och tjuvtränat i månadsvis. Och håller det hemligt förstår jag. Så han ska krossa oss. Men ni brukar köra allt från pingis till olika motorsporter också. Hur har det stått mellan er två då? Mellan mig och Robban Moström. Pingis krossar mig. Tennis kommer jag inte ihåg nu några år sedan. Det brukar han också vinna. Han har bollkänsla. När det kommer till gokart borde jag ju vinna faktiskt. Det tycker jag. Men vi får se. Det ska ju vara här hemma i Sverige och bara slappna av och laja med familjen. Brukar ni ha ofta sådana tävlingar att ni ska försöka bräcka varandra? Ja, vi tävlar allt. Syrran och vi tävlar allt. Vi har en brorsa också och även Samuel är ett tävlingsmänniska. Så det tävlas allt. Allt från pingis till klippa gräsmattan till att jollera med motorsågar. Förloraren då? Har du utsett någon straff för den eller? Ja, det har vi ju faktiskt inte. Låt mig fundera på det, men något straff blir det säkert. Nakendopp i älven kanske. Men det är prestigen som vinnaren får med sig härifrån? Ja, det är prestige. Det är mycket prestige. Och den som inte håller med om det, ifall Samuel eller Stina säger något annat, då ljuger de, jag lovar. Tror du Samuel känner en nackdel att han har faktiskt lärt dig köra bil väldigt bra? Just idag kanske han känner så, men överhuvudtaget tror jag inte det. Nej. Jag har hört att de här nya gokarterna nu, de är alldeles nya, alltså de här gokarterna. Vad härligt, det var roligt att höra. Ja, men då är det större chans att vi får likvärdiga gokart. Vi hade en CRG 125, en sån Honda-motor, många år sedan, shifterkart, jag och Stina, som vi hade skoj med ett tag. Men det blir inte så mycket gokartkörning för tiden, utan det är bara stundkörning för reklamfilm jag fokuserar på. Och Hollywoodfilmer här och där. Jag har hört att han har tagit hit någon mästare också som har kört mycket. Jo, det är någon SM-mästare här tydligen. Så jag lär väl få piss, men det går bra. Ja, och så här 20 år senare så känns det lite nervöst och osäkert. Är det så? Är inte det som att lära sig cykla? Ja, att köra bilen är det, men att åka fort är inte som att cykla. Det krävs hela tiden att underhålla och köra för att man ska ha känslan. Så att jag känner mig ganska ovan, skulle jag säga. När körde du gokart senast då? 2 år sedan. Och innan dess kanske 4 och innan dess 2000. Robert tror i alla fall att du ska vinna det här. Vad tror du om det då? Ingen aning vilket motstånd jag har. Jag skulle vinna mot de som inte kör gokart i vanliga fall, men är det de som håller på, då skulle jag inte vinna. Men om du ser till startfältet idag då?
Jag känner ju dem bara som personer, inte som go-kartförare, så att vad som helst tror jag kan faktiskt hända. Känner du pressen? Lite grann. Ja, eftersom de uttalar mig som favorit. Go-kart är ju racinglinje och försöka hålla momentet uppe i kurvorna och inte tappa utgångshastighet utan få så mycket skjuts ut som möjligt. Så det gäller att vara smart. Det är en racinglinje här. Alltså det är liksom en turn-in, apex och track-out och försöka hålla momentet så man får. Speciellt, jag har inte sett banan än, men om det då är en lång rak sträcka efter en tight kurva, det är ofta sådana som är viktiga. För får du en kilometer snabbare utgångshastighet, då har du så mycket före hela raksträckan som du tar in då, genom att du har fått mer moment ut i kurvan. Jag tror faktiskt att vi ska ringa en vän. Får man göra det? Ja, det får man. Niklas? Tjena, Micke här. Du, jag ska köra lite go-kart ikväll i ett ganska prestigefyllt race. Jaha, det var kul. Jag tänkte jag ringer coachen före för att få lite såna här strategiska tips hur jag kan spöa skiten ur de här. Ja, absolut. Det bästa tipset man kan ge är egentligen att använd hela banan. Håll dig ut så långt i kurvorna innan du svänger. Bromsa inte under svängning. Tappa bara på bromsen lite grann och sen svänger du. Gör en svängrörelse så att säga, så du inte behöver upprepa svängen flera gånger. Du ska inte svänga in för tidigt. Sväng sent och sen så håller du svängen och gasar efter apex. Okej. Lite så du kan göra. Sen kan du köra snabbare än du tror. Det är egentligen bara modet det sitter i. Med tips från coachen så tog det i alla fall de 8 kvalvarven innan man var helt varm i kläderna och tygrade tekniken, men speciellt med kurvtagningen. Man insåg ganska snabbt att vid minsta lilla för hårda inbromsning i en kurva och sladdade av direkt. Men jag kvalade in på en imponerande 4:e plats och sen så var det dags att jobba sig upp i banan. Det jag senare insåg var att jag hade ju glömt att fråga det kanske viktigaste, hur man ska köra om som smidigast. Jag hade länge Stinas bror Robert som vägrade släppa förbi mig, oavsett om man var utanför banan och sprätte sand med sina tjuvknep eller inte. Jag väntade ut minsta lilla misstag från han för att kunna ta mig förbi. Och till slut kommer möjligheten, då jag kommer ut ur en kurva med mer fart än han, och då tog jag vara på min chans. Sen så var det bara att försöka undvika några misstag, för då hade både Robert och Stina kört om mig som konstant låg och sniffade där bakom. Ja, vi hade väl den kanske jämnaste kampen du och Stina hade bara. Ja, vi fightade stenhårt. 2 eller 3 gånger rejäla dueller. Jag måste säga, jag är hedrad av det. Jag är imponerad av det, måste jag ju säga. Du är grym. Ja, men quick learner som Arnold Schwarzenegger sa. Exakt. Men det viktigaste, det var ju att jag vann över syrran. Det var ju min viktigaste fight. Där fick du. Vi hade ju 1:an och 2:an, de var ju som en pack för sig, och sen hade vi ju 4 av oss som låg och fightades där om 3:e platsen, och det var ju väldigt spännande och kul och krampaktigt. Jag tror jag kommer lite träningsvärk imorgon. Det kom ett wildcard där och tog 3:e plats. Ja, men jag måste ju säga det, och det var imponerande. Och det var väl du, va? Ja. Det tycker jag var väldigt passande. Vi var där och jagade, jag och brorsan och Janne Viktorsson, och vi luktade bak där, men du körde riktigt bra, måste jag säga, Micke. Han körde om mig och sen låg jag och jagade han ett bra tag, och sen så gjorde han en tabbe och då var det kört. Ja, det är ju det. Ja, men ett litet miss så kommer den som är bak. Jag fick sladd, den här S-kurvan där uppe. Eller där uppe den tajta. Jag fick sladd där varenda gång, och man ska väl inte drifta på en go-kartbana, då tappar man tid. Så, ja. Det går väldigt fort för att vara hyrkarts. Så det var jättekul. Tyvärr hade jag en gammal SM go-kart-kille här som han tog starten på en gång och sen hade han ett gap på mig hela vägen. Men jag blev 2 i alla fall, men det suger. Man vill ju vinna. Vet du vem som blev 3 då? Det var ju du! Precis! Det var 3 eller 4 år sedan var jag sist, så jag känner väl att det här var ju fantastiskt. Men det känns ju både armar och mage. Jag tror att man spänner sig alldeles för mycket. Ja. Och så lärde jag just det här att du ska luta ut ifrån kurvan istället för luta in, som man vill göra lite MC-grejen så här. Och jag testade det under de första kvallopperna. Och det märkte man också skillnaden direkt.
Men man tänker inte så i huvudet, man vill ju liksom snäva i kurvorna, va? Jag gör samma sak, jag glömmer bort och lutar in också. När man väl sitter där så är det roligaste som finns. Jag var ju med som ett wildcard och kom på 3:e plats. Ja. Är du lite imponerad ändå? Det var typ 3 år sedan jag satt en go-kart senast. Ja, det är jätteimponerad. Hyrkart är ju hyrkart. Hade jag kunnat komma ett om det hade varit pro-kart? Nej. Så ska en mästare tala. Ja.